Välkomna skulle jag vilja säga. Välkomna till det här seminariet om Drupal 8. Kul att se så många intresserade. Ni är då hos Codamera. För er som inte känner till Codamera så är vi ju en webbyrå som har hängt med ett tag. Jag grundades 2003, så vi är 12 år i år. Nästa år blir det moppe. Vi utvecklar webbplatser, webbapplikationer och har kunskapen då för att ta er via strategi, design till utveckling och förvaltning och skapa då färdiga webbplatser och webbapplikationer. Och vi jobbar nästan uteslutande med öppen källkod, eller så gott det går med öppen källkod i alla fall. Och jag som säger detta, jag heter Adam Evertsson. Jag jobbar här på Codamera som projektledare och supportansvarig. Så en del av er har mött mig på i supportrollen också. Och jag står här framför er idag eftersom jag är en Drupal-entusiast. Jag tycker om Drupal och har tyckt om det sedan första gången min forna kollega här på Codamera kom och föreläste om det på utvecklingen eller utbildningen som jag gick på. Men idag ska vi prata lite om Drupal 8. Helt enkelt. Titta på nyheterna och liknande. Den här frågan fick jag av en kund för ett par veckor sedan. Och jag satt i nästan 20 minuter för att försöka förklara allt det häftiga, allt det nya som 8 kommer att erbjuda. Och jag kommer att gå igenom en del av detta. För det har alltså kommit över 200 förbättringar och förändringar från tidigare versioner, eller från 7:an rättare sagt då, till 8:an som vi ska prata om idag. Så att jag har försökt välja ut de som känns viktiga för oss som utvecklare, som er, som kunder, sajtägare, redaktörer och användare. Och det som jag tror kan spela roll i allt detta. Vi har ju en del utvecklare bland oss här också, så att jag har tagit med lite på det. Men vi ska börja med det som vi alla älskar allra, allra mest av allting. Nämligen statistik. Under 2014 så använde 45% av svenskarna en surfplatta. 25% gjorde det dagligen. 37% av tiden så använde man surfplattan för att surfa fram information. Och det gör man antagligen mest i webbläsaren. Det här kommer från SE-stiftelsens årliga publikation Svenskarna och internet för då 2014. Och varför berättar jag detta? Jo, för att sitter man och söker information i webbläsaren så gäller det att möta besökaren som sajtägare, så gäller det att möta besökaren med en så kallad responsiv design. Så att designen på hemsidan anpassar sig efter prylen som du sitter med och surfar fram information. Sen den första smartphonen släpptes 2007. Så har mobilt surfande ökat något enormt. Och det här har vi då en av de första fördelarna med Drupal 8. Den är byggd med ett responsivt tänk redan från början. Det vill säga den anpassar sig från beroende på vilken pryl du använder när du sitter och surfar fram information på de här webbsidorna. Och det här är ju ingenting nytt. Responsiv design har ju funnits i många, många år. Men det stora med Drupal 8 är att det här är någonting som de har tagit med från början. Så hela projektet genomsyras av det här responsiva tänket. De har plockat in påbyggnadsmoduler, funktionalitet i Drupal 8 som ska hjälpa till när du sitter och jobbar med ditt tema, din design i Drupal 8. Och de här ligger liksom med redan från början. Det är inget man kommer på halvvägs in att ja, men responsiv design är bra att ha. Utan det här ligger med från början. Responsivt från grunden som sagt. Och det är ju inte bara det som besökaren ser som är responsivt. Utan hela administrativa gränssnittet är också responsivt. Det följer med 4-5 teman från grunden som du själv kan använda. Eller bygga vidare på. Och sen finns det då en stor, stor mängd responsiva teman som andra personer har suttit och gjort. Eller företag sitter och gör. Det blir också enklare att redigera innehållet. Och det här hjälper ju då den responsiva designen till.
Eftersom du kan sitta på bussen eller vid stranden eller hemma i soffan med din mobiltelefon eller din surfplatta och redigera innehållet. Och där ligger ju allting med redan från början så att säga. Men det finns också en annan funktion som gör det ännu enklare när det finns befintligt innehåll. Och det var något som jag pratade med en av besökarna här, och det är Quick Edit-funktionen som jag faktiskt inte har sett i något annat system baserat på i alla fall öppen källkod. Och det fungerar så att när du har en befintlig nyhet så finns det en sån här liten redigerad symbol. Klickar man på den så får man fram en lista, och det här känner man igen ifrån Drupal 7 när man haft ett litet kugghjul när man ändrat den. Väljer man här Edit så kommer man in i ett redigeringsläge. Men vad som händer då är att då laddas ju hela sidan om och du kommer in i det här lite gråa, tråkiga redigeringsläget. Men med Quick Edit, ja, då stannar du kvar på sidan och istället så lyser de här olika delarna av informationen upp, eller i det här fallet då ett blogginlägg. Och de här symboliserar då vad du kan ändra här på sidan rakt upp och ner. Och så klickar man här. Här har jag bara valt att ändra ett stort M till ett litet M. Så jag klickar på den här och då kommer den här lilla rutan upp istället. Man ser att det är titel på sidan som jag håller på att förändra. Jag gör ändringen och klickar på save. Och så sköts all detta via Ajax, via JavaScript, istället för att man ska behöva ladda om sidan. Så det går snabbare och blir ett enklare arbetsflöde när du håller på att redigera befintliga texter. Och det går att ändra då bilder, brödtext, allting som är i det här fallet då blåmarkerat. Så det blir lite lättare att snabbt ändra befintligt innehåll. Här har vi då en bild på hur redigeringssidan ser ut också, om man skulle välja att gå in i det läget så att säga. Som ni ser så har det förändrats lite. Menyerna ser annorlunda ut från Drupal 7, de som är bekanta med det, och definitivt från Drupal 6. Så de har jobbat mycket på att förädla det här arbetsflödet också. Det som många påbyggnadsmoduler tidigare har fått hjälpa till med. Men här har man försökt göra ett bättre paket redan från början. Så det är små, fina förändringar. Jag har valt att placera hela den här dialogen längst ut i höger istället för att ha den längst ner och så vidare. Mer komplett webbpubliceringssystem nämnde jag lite. Att de har plockat in fler bitar för att kunna göra det en mer enhetlig upplevelse från början. Drupal 6 och Drupal 7 har varit väldigt kompakta kärnor där du har haft väldigt stor frihet att utveckla och ta ditt system dit du vill. Men det har också varit en liten brant att ta sig upp för det finns ju så otroligt mycket påbyggnadsmoduler. Så man vet inte riktigt vad man ska välja. I Drupal 8 så har man ju till exempel då valt att ta med något så enkelt som en editor. För där, när man installerade Drupal 6 och Drupal 7 så var detta en tom ruta. Och ville du ha det här Word-liknande ordbehandlingsknappfältet som hjälper till med din textformatering, så var du tvungen att fixa det. Du var tvungen att leta upp en bra editor, och är du helt ny, ja då vet du inte vad du ska välja kanske. Vi vet ju sånt, vi har ju hängt med här vi är inne på 8:e året som vi sitter och utvecklar Drupal. Så vi vet ju, vi har ju våra favoriter och vi vet vad som funkar. Men som ny utvecklare, som ny till Drupal, så har det här varit en brand som man måste ta sig upp för. Men det är historia nu. Med Drupal 8 så skeppas det med en så kallad CK-editor som också är då ett öppet källkodsalternativ. Där de som ligger bakom det paketet faktiskt tog kontakt med Drupal-utvecklaren och sa hej, vi vill latcha mer. Vi har anpassat vår editor till ert nya system. Kan det bli lite kärlek här? Och det blev det. Så att de har varit med nu sedan över ett och ett halvt år. Och det funkar otroligt bra. Jag kommer att titta på fler fördelar med detta lite senare. CK Editor heter den. Ja. Det finns ju en uppsjö av den här, säkert dussintals med olika editorer. Den här tycker jag fungerar riktigt, riktigt bra. Speciellt då med att de latchar med varandra. Det är inget som man tar bygger på, utan de här har ju faktiskt snackat med varandra och utvecklat det tillsammans. Det är också förbättrad språkhantering i Drupal 8. Det är väl kanske inte något som man lägger överst i önskelistan, men de har ändå jobbat väldigt, väldigt mycket på att förbättra det. Redan innan så har ju du kunnat anpassa ditt system
till vilket språk som helst i stort sett, så länge det har funnits någon som har varit med och översatt det. Drupal fungerar ju så att de har en central översättningsserver. Så alla översättningar går in i den och sen hämtas de till de olika installationerna. I Drupal 8 så har de, jag tror de har lagt in nästan 20, plockat in 20 moduler som har med översättning att göra. Som du likadant där tidigare var tvungen att veta att de här ska jag plocka in. Men nu ligger de med från början så att du har hela det här språkhanteringsstödet. Så har man ett företag eller en webbsida som vill sprida sig på olika språk, flera olika språk eller marknader, så ger detta en mycket bättre grund att stå på. Och det kan ju också vara att man har en tjänst i Sverige, en vårdcentral eller liknande, där du behöver eller vill ha information på andra språk. Då kan det hjälpa till. De har också jobbat mycket på grejer som man kanske inte tänker på. När man i installationsprocessen kör igång Drupal så kommer det här upp. Ja, det verkar som att du sitter på en svensk dator eller en svensk webbläsare. Vill du köra resten på svenska också? Ja, det låter väl bra. Klickar man bara så laddas det ner översättningar och så har du hela Drupal på svenska. Och hela installationsprocessen blir på det språket som man har valt. Så det är mycket sånt också. Symfony är ett tredjepartsramverk skrivet av, jag har tappat namnet på personen som låg bakom det, men Sensio Labs heter företaget i alla fall. Och Drupal 8 lånar in mycket av tekniken ifrån Symfony. Framförallt när det gäller hantering av information och anrop. Vilket gör att du snabbar upp sidhantering eller informationsflödet i Drupal mycket bättre än tidigare. Det här är ett etablerat ramverk och det finns en stor community kring det. Och genom att plocka de bästa bitarna från detta in i Drupal så har man kunnat då förbättra effektiviteten eller sidhanteringen bättre. Det är också bättre säkerhet. Och det gör också att det blir en mindre kärna i Drupal som Drupal-utvecklarna måste vurma för och hantera. Eftersom här har vi vissa pusselbitar som vi plockar in ifrån Symfony istället. Så det var ett litet kontroversiellt beslut att ta in det. Men det har landat väldigt bra, får jag säga. Från Symfony-ramverket så plockar vi även någonting som heter Twig. Och det är för de som pysslar med temat, själva designen. Twig är en temamotor kan man säga, som bara har hand om själva designen, temalagret i Drupal. Och det är likadant här, det är till för att snabba upp själva temahanteringen. När man kommer in på en webbsida så skickas ett anrop till systemet, till databasen. Och det ska passeras en massa olika mängd steg. Och några av de här stegen har just med designen att göra. Vad är det för information vi ska ha? Hur ska det läggas upp? Vad är det för färger? Vad är det för former? Och så vidare. Och med hjälp av Twig så har man kunnat plocka bort ganska många av de här stegen. Och vi snackar visserligen millisekunder, kanske mikrosekunder i vissa fall. Men har man en sajt med många besök, eller man behöver inte ens ha det, så har man genom att eliminera många av de här stegen så går det ju så mycket, mycket snabbare att sätta ihop och presentera informationen. Och det blir också en bättre säkerhet eftersom när man tittar på koden, det här är hämtat från en av filerna som bygger upp en sida. Och för de som har lite programmeringskunskaper så visst det är lite if-satser och sånt, men det är ingen POP-kod här. Utan alla de här det är twig-anrop. Vilket gör att du sätter samman informationen på ett ställe och så säger du i temat till att här vill jag placera in den här informationen. Jag vill ha till exempel titel eller titelprefix. Jag vill veta vad det är för suffix och så vidare. Och så kommer metadata och sånt. Men man kan inte i de här filerna placera vanlig POP-kod som man tidigare har kunnat göra. Och fördelen med det är just att när du placerar POP-kod rakt upp i en temafil så blir det tyvärr i värsta fall öppet för intrång. Och i Drupal 7 så har de flesta säkerhetshålen kommit just ifrån temabiten. Och det eliminerar man nu genom att använda Twig. Så du ökar inte bara snabbheten och effektiviteten i systemet med att presentera informationen. Du säkrar också upp många av de här säkerhetshålen med hjälp av detta. Och en annan bra grej är också att du behöver egentligen ingen POP-kunskap nu för att pyssla med teman i Drupal. Tidigare så har man alltid behövt veta lite om POP.
Nu behöver du egentligen bara Twig-kunskap som är betydligt lägre nivå att lära sig. Det är alltid en fördel naturligtvis om du har POP-kunskap. Någonstans i andra änden där du ska sätta samman informationen, där kommer ju POP in. Men det behöver du inte nu, så att många temare tycker att det här är tumme upp. Twig erbjuder också en del verktyg, eller man har jobbat mycket med att temarna ska kunna få ut bra information om var är du någonstans i temaarbetet och vad är det som är aktivt och hur ska du lyfta fram de olika bitarna på ett bra sätt. Så att just för utvecklare så erbjuder Twig inte bara alla de här andra fördelarna, utan under utvecklingsarbetet så får du massa information som du kan behöva i ditt arbete. Så det kommer också att snabba upp utvecklingsarbetet. Vidare till HTML5. HTML är ju, för de som inte känner till det, själva ryggraden på en webbsida. Det är ju det språket, eller man ska säga, den koden som bygger upp det. Sen använder man CSS för att lägga färger och former på sidan. HTML har ju hängt med ända sedan första webbsidan. Vi är uppe i version 5 som har varit under utveckling under många, många år, men blev en standard först förra året. Och HTML5 ligger med redan i Drupal 8 från början. Det är precis som det responsiva tänket, att här har vi HTML5 redan från början. Och det är en bra stabil grund att stå på. Och varför? Jo, för att tidigare så har vi behövt bygga upp sidorna med divar. Div-grejer, det här är alltså, vad ska man säga, gammal HTML. Där har vi behövt säga till att den här diven kommer att innehålla en artikel. Och det finns en header och sen finns det en H2 och så vidare och så vidare. Och de här har blivit nästan för mycket. Vi vet inte hur vi ska hjälpa till och få detta på ett bättre sätt. Och det är där HTML5 kommer in i bilden. Här nere till exempel har vi div, och vi var tvungna att säga att det här är ju forten. Det här är längst ner på sidan. Här ligger den här rudimentära informationen. Med HTML5 så ser ni att det blir mycket enklare att se. Footer heter footer. Article heter article. Det finns en tagg lite högre upp som heter main. Och i main så har du huvudsakliga innehållet på webbplatsen. Och det här är ju bra. Dels för att det blir mindre kod. Det går snabbare att skeppa detta. Det blir enklare för oss som utvecklare att jobba med det här. Men framförallt så de som sitter med skärmläsare, alltså de som har funktionshinder och tittar på webbsidorna med hjälp av en skärmläsare, hjälps otroligt mycket av detta. En div som heter article eller en div som heter main, ja, är det verkligen så att det innehåller rätt information? Här har man inget snack här. En article innehåller en article, en footer innehåller footer-informationen. Du kan ju alltid koda fel, men då är du ju en dålig utvecklare å andra sidan. Så skärmläsarna är otroligt behjälpta av detta. Och något annat, om man ska se det på en lite mer affärsmässig bit, är ju att sökmotorer suger i sig information. Sökmotorer tycker om mycket och korrekt information. Och det här hjälper ju sökmotorerna ett steg på vägen. Om du har en webbplats som är byggd i HTML5 och sökmotorerna får bättre information om din webbplats, ja då i slutändan får du ett bättre sökresultat och hamnar högre upp. Så det är lite sökmotoroptimering också. Och Drupal 8 skeppas med alla teman kodade i HTML5. Och hela tänket finns med där redan från början. De moduler som krävs för att få ut rätt information ligger med i paketet från början. Det kan också, en annan aspekt kan också vara att för ett år sedan så fick du inga pluspoäng hos sökmotorerna för att du hade en responsiv design. För några veckor sedan så började Google ge pluspoäng för att du har en responsiv design. Och jag skulle tro att om ett år eller om två år så kommer Google att säga, nej men HTML5 ger bättre tillgänglighet. Vi tycker om tillgänglighet, vi tycker om information. Därför får du pluspoäng även för att din webbplats är kodad i HTML5. Så här har man nu är det bara jag som siar och tror, men jag tror att det här skulle kunna vara någonting som sökmotorerna plockar upp på i framtiden och ger pluspoäng för. Så redan här är man ju med från början, så att säga. Views i Core, vad är Core? Jo, Core är ju själva kärnan, det är själva Drupal-paketet som du får när du tankar ner det. Och Views, det är tidigare en påbyggnadsmodul. Och jag skulle säga att det är nog en av de moduler som finns med på alla Drupal-webbplatser av rang, eller man ska säga.
När man som utvecklare sitter och gör databasfrågor och försöker få ut informationen som man vill ha, som inte bara är här har vi senaste inlägget, utan nej, men jag vill ta med lite filer och jag vill visa att den här nyheten refererar till en annan grej. Då måste man sitta och koda såna här fina grejer. Det här tror jag i stort sett att man får ut lite filer. Så det är en relativt enkel fråga. Ni kan ju tänka er att om man missar en punkt här eller stavar fel så blir det inte riktigt som man har tänkt sig. Tack och lov får man säga att Views, som har hängt med sedan 3 versioner tillbaka av Drupal, gör detta mycket enklare och ersätter det här manuella databasarbetet till ungefär det här. Den lägger ett grafiskt peka och klicka gränssnitt istället, där du väljer, ja, men jag vill faktiskt visa brödtexten och titeln. Och den ska vara att den är publicerad eller inte publicerad. Med hjälp av det här verktyget så kan man göra väldigt komplicerade frågor för att få fram informationen. Och det här ligger numera med i kärnan redan från början. Det här har ju funkat bra i 3 versioner bak naturligtvis. Men i och med att den finns med i kärnan gör att den kommer att uppdateras oftare. Den kommer att bli mer sammanbunden med Drupal på ett tidigare sätt. Så att via detta så kan man ju lätt få ut produktlistningar, evenemangslistningar, senaste nyheter och så vidare. Och i och med att den också ligger med i kärnan gör att du i de här vanliga innehållslistningarna, när du loggar in som en redaktör och får upp att de här posterna finns på din webbplats idag. Ja, men jag vill språk, men jag har ju bara svenska och jag bryr mig väl inte om vem det är som har gjort de här. Ja, men då går man in och ändrar väldigt enkelt, plockar bort och lägger till. Och så får du en helt lista så som du vill ha informationen istället. Jag tog bort språket och istället vill jag faktiskt se vad börjar artikeln med. Här pekar, klicka och så lägger man till de här så att man kan förändra systemet mycket, mycket enklare. Och det här är ju funktionalitet som man har kunnat härma eller få i tidigare versioner också. Men nu ligger det med redan från början. Jag pratade med några kunder här innan om just uppgraderingar och hur man ska göra nu när 8 kommer. Jag brukar väl säga så här att jag har hängt med i svängen i ganska många år. Speciellt när det kommer till PC-ägande. Jag har ägt min beskärda del av datorer och på dem så har jag haft Windows. Och jag var relativt snabb med att skaffa Windows 95 och sen kom 98. Men då var jag student, hade inte råd att köpa licensen. Så jag fick nöja mig med en uppgraderingslicens. Så det blev en uppgradering från 95 till 98. Jag fick med lite bös från 95 som jag egentligen inte tyckte om. Men det låg aldrig där. Jag blev aldrig av med det. Sen lite senare så kom XP. Då blev det en ny uppgradering. Då fick jag med böset från 95 och 98. Och det låg där och jag behövde inte det. Och egentligen hade jag egentligen bara velat ha en fräsch licens för XP. Och så kan jag ta mina bilder, mina dokument och lägga där i en fin, trevlig miljö. Så har det varit lite med Drupal tidigare. Man har lagt en uppgradering på 5 till 6. Ja, då får du med någonting från någon modul som inte riktigt har plockat bort all information på något bra sätt, tyvärr. Och sen gör du en uppgradering till 7. Ja, då får du med lite från någon annan modul som inte riktigt har gjort det på ett bra sätt. Vi gör ju naturligtvis tester här på Godomera för att se så att det här inte händer. Men som egen utvecklare så har det här varit en liten mardröm. För att förr eller senare så börjar det bugga lite. Så här, kan det bero på någonting jag har i systemet idag? Eller är det något som ligger kvar sedan gammalt här, sedan 5 eller 6 och så? I 8 så tacklar man det här problemet på ett helt nytt sätt som jag tycker platsar väldigt bra med mig. För det här tar man innehållet. Man tar all information från 6 och 7. Det är de 2 som man kommer att stödja den här uppgraderingsvägen, eller man ska säga uppgraderingssättet. Då plockar du bara den informationen och så lägger du över det i 8 istället. Så du struntar i alla moduler, du struntar i all tidigare kod. Det kommer inte med, utan du får en fräsch installation med 8 och så plockar du över informationen istället. Den information som du faktiskt har lagt dit, ditt innehåll, dina bilder och allt sånt. Så det kommer att fungera väldigt, väldigt enkelt. I första versionen så kommer de ha en uppgradering från 6 till 8. För det är det som är det viktigaste. Eftersom när 8 släpps så har man 3 månader på sig. Sen så slutar man hålla koll på säkerhetsuppdateringar till 6. Man stödjer bara de 2 senaste versionerna just när det kommer till säkerhetsuppdateringar.
Men de jobbar naturligtvis även på att ha en uppgraderingsväg från 7:an till 8:an så att man kan uppgradera på ett enkelt sätt, på likadant sätt där. Jag har testat detta. Det fungerar väldigt, väldigt bra för att vara i en beta-version. Och när det släpps en stabil version av 8:an så ska ju det här fungera fint. Nej, vi pratar inte om det nu. Får vänta, det kommer. Det kommer. Nog om den. Man flyttar datat. Själva informationen, själva innehållet lyfter upp och flyttar. Men definitioner som till exempel views och sånt där som du har använt. Vad gör det från scratch då? Ja, alltså, att få med din ja, att få med views den får jag nästan kolla upp faktiskt. Det har jag inte tänkt på ifall man kan exportera dem. Jag vet ju att exporter mellan befintliga views har ju fungerat. Så jag, utan att ha någon information om det så skulle jag tro att jo, det borde gå. Men jag får nog kolla upp det innan utan att säga helt säkert. Vad är det du menar med data? Är det bara rådata? Ja, det är information som du har lagt in. Alltså innehåll skulle vi kunna säga så. Redaktionellt innehåll och basinställningar som vad heter webbplatsen? Vad är det för användare? Vad är det för e-postadress i standardsystemet och så vidare? Taggningar. Taggningar, absolut. Kategorier, taxonomitermer följer med också. Det gör det. Okej. Behörigheter. Också en väldigt bra fråga. Borde följa med eftersom hela användarskopet följer med. Ja, där har det varit så tidigare att olika moduler har haft olika sätt att se på behörigheter. Och, ja. Precis. Finns inte de modulerna längre? Nej, inte än i alla fall. De håller ju på att utveckla moduler, eller rättare sagt anpassar modulerna till en Drupal 8-version. Och det klassiska maneret där har väl varit att om du har en Drupal 8-version installerad så kan du på något sätt flytta över versionen från 6:an eller 7:an också. Men jag får erkänna att jag inte riktigt har testat det eftersom modulerna fortfarande håller på att anpassa sig till versionen av 8:an. Så att det har jag inget live case på. Jag tror man kan säga att du skiljer på innehåll och konfiguration. I Drupal 7 så är de hyfsat lika varandra. Alltså båda finns i datorn som är ganska simpelt. Så att vi kommer att ta in mer på det nu som var det här configuration management. Lite grann. Jag bara tänkt på att ha innehåll, roller och sånt i mer konfiguration som kan hända att det migreras på ett annat sätt senare. Precis. Man skiljer det på innehåll och konfiguration som Emil säger. Men eventuellt så kommer detta att kunna erbjuda en lösning. CMI, Configuration Management Initiative, är något som vi som utvecklare kommer att tycka väldigt, väldigt mycket om. Och som jag tycker är ett otroligt intressant initiativ. Det handlar egentligen om att när vi som utvecklare sitter med kundprojekt så sitter vi lokalt på våra datorer, jobbar, lyfter över detta till en stage server där kunden kan logga in, titta på, se, verifiera att jo, nej, men det ser ut så som jag har beställt och det fungerar så som jag vill att det ska fungera. Och så flyttar vi detta till live-servern. Och är det en helt ny webbplats så går ju detta väldigt smidigt. Då plockar man från A till B, från B till C när vi har fått okej från kunden. Men om det är små sprintar, små utvecklingspuckar, så måste vi då på något sätt få över detta från B till C utan att ta ner live-servern eller förändra live-servern på något sätt. Och det här har naturligtvis fungerat relativt bra. Det finns verktyg som hjälper oss och vi har ju utvecklat ett bra arbetsflöde för att hantera detta. Men med Drupal 8 så kommer vi bli hjälpta av det här CMI som det heter då. Och det fungerar på det sättet att alla konfigurationsändringar som du gör på ett ställe kan du med ett enkelt knappklick välja ut att nu vill jag flytta den här konfigurationen. Och så får du detta i en fin liten zip-fil. Och så laddar du upp detta på nästa ställe. Om det så är stage-servern eller på live-servern. Det spelar egentligen ingen roll. För att du flyttar den här konfigureringen från ställe A till ett annat ställe. Bara genom att välja vad det är du ska exportera. Och så importerar du det på nästa ställe.
Och det fungerar, tidigare så har vi haft konfigurationen i databasen. Medan nu landar all konfigurering som du gör i Drupal 8 landar i standardiserade filer. Och det är de här filerna då som du får en dump på som du sen kan flytta över och importera i det andra systemet. Här har du ju inte ändrat så mycket. Här har vi bara exporterat vad sajten heter. Den heter Drupal 8 och vad är det för standardmail i systemet. Jag har inte gjort så stora ändringar här. Men det här har liksom gått att flytta från ett ställe till ett annat. Och så replikerar man då eller härmar. Så givet Drupal 8, vilka servernivåer har development, stage och production? Man kan ju egentligen ha hur många som helst, men absolut, det är ju de tre som vi använder. Är de normalt jobbarna? Ja, det skulle jag säga. Jag kan inte komma på något annat tillfälle där vi har haft fler. Med det här verktyget då, flyttar vissa saker från development till stage. Kan du styra var du flyttar eller flyttar du allt? Ja, absolut. Du kan välja en full export och få med all konfigurering. Eller så kan du här då välja vad är det som du ska flytta exakt in i minsta detalj. Och det är klart, vill du bara ha några bitar här och var, ja, då kanske du får tre zip-filer som du ska ladda över. Men har man koll på vad det är som ska förändras så vet man ju också vad det är som ska tankas över, så att säga. Har du verktyg för att ta en ordning på var du har flyttat också? Ja, vi använder ju versionshantering när det kommer till vår kod. Och det här gör ju också att vi kan versionshantera konfigureringen, vilket vi tidigare inte haft möjlighet att göra eftersom det har legat i en databas. Och i databas är det ju inte bara konfigurering utan det är ju allt annat innehåll också. Och att ha versionshantering där har ju blivit, då måste du ha bra versionshanteringsverktyg för att kunna hantera det. Så att det här är som features i core? Precis. Det här har ju gått att härma med features och strong arm, alltså påbyggnadsmoduler. Det här sättet har ju fungerat speciellt från 7:an, men jag tror även i 6:an. Men nu har ju detta lyfts in i Drupal 8 och kallas då CMI istället. Så det här ligger ju med från början. För det gör ju de här ganska populära modulerna obsoleta, så de behövs inte längre. I alla fall inte när det kommer till det här. Jag upplever ju detta som en ganska dramatisk förbättring. Absolut. Och jag har inte hittat något liknande någon annanstans. Ja, det finns ju i stordatavärlden och det finns i Java-världen. Ja. Eller det är som man gör, får inte röra i mänsklig hand, får inte röra flytten från stage till production. Nej, då lyfter ju detta Drupal ytterligare då kan man säga. Vi är ju inte riktigt uppe i stordatorvärlden eller Java-världen, men nej, det här, jag tror detta kan bli en stor fördel, ska jag säga. Och speciellt för oss som utvecklare så förenklar ju detta vårt arbete på många, många plan. Tillgänglighet pratade jag lite om när vi pratade om HTML5. Men mycket tid och resurser har också lagts ner på att förbättra annan tillgänglighet i Drupal 8. Och det är ju främst mot personer med funktionshinder som på ett eller annat sätt surfar på nätet men som behöver hjälpmedel för att kunna ta åt sig all information. E-delegationen här i Sverige, en kommitté under näringslivsdepartementet, säger att tillgänglighet är en mänsklig rättighet. Och här hjälper Drupal 8 till genom att då med små medel se till att tillgängligheten blir bättre i systemet. Jag nämnde responsiv design, jag nämnde HTML5 som hjälper till med tillgängligheten. Här kan det till exempel röra sig om så små grejer som att man kan tvinga redaktören att du måste skriva en beskrivning av bilderna i din brödtext. Vilket gör att skärmläsaren läser upp den texten för de som har synfel. Och många andra små grejer har hjälpts till just för att förbättra tillgängligheten. Och det följer med då från början. Och det är likadant där att jag nämnde att sökmotorerna tycker om information. Ser man till att tvinga fram att man måste ha bildbeskrivning på alla bilder, ja, då får ju även sökmotorerna den beskrivningen. Så de förstår ju bättre vad din webbplats handlar om. Och ju mer information de får, desto gladare blir de och så tycker de om din sajt. Headless Drupal ska jag nämna också, för det här är ett ganska intressant initiativ, eller vad man ska kalla det. För det är relativt nytt, det är 1,5 år gammalt som lyfter fram att men Drupal 8 verkar kunna funka på det här sättet. Tidigare så har man kunnat använda påbyggnadsmoduler för att göra Drupal 8 till en server, kan man säga, en REST-server.
Och, men med Drupal 8 så har du med detta från början. Så att här skulle du kunna koppla loss hela det här administrationslagret som vi har tittat på några av skärmdumparna. Det kopplar du bort och så använder du bara Drupal som en databasserver. Så använder du JavaScript-lösningar, Backbone, Meteor, Angular, JS som sköter snacket med webbsidan och presenterar webbsidan istället. Så att en del tror ju att med hjälp av det här så kommer Drupal att ta dels plats som ett webbpubliceringssystem för sajter och vanliga bloggare. Men du kommer också kunna använda den som motorn i webbapplikationer, tredjepartslösningar eller då vanliga webbsidor fast där du använder andra verktyg för att hantera och presentera och redigera informationen. Det här ligger fortfarande lite i sin linda, men det är många som har hängt med länge som vurmar för detta. Så det ska bli intressant att se vad man kan göra med detta. But wait, there's more. Mr. Popale från amerikanska TV-shop sa alltid detta. När han hade sålt på dig den här fina elektriska vispen så fick du ytterligare 7 grejer som du inte visste att du behövde och som du aldrig använde. Jag sa, över 200 förbättringar i Drupal 8 mot Drupal 7. Och här är några till som man snabbt ska gå igenom. Något så enkelt som aggregering. Aggregering fungerar så att du tar dina CSS-filer, dina temafiler och JavaScript-filer, trycker ihop dem, förminskar dem och skickar dem med. Vilket gör att det går snabbare att presentera informationen på webbsidan. Det är påslaget som standard. Vi vet ju detta. Vi sitter ju med Drupal dagarna i ända. Så vi vet ju att det här måste göras för att snabba upp sidan. Men som ensam utvecklare eller som ny för Drupal kanske detta inte har varit det mest naturliga att man ska komma ihåg att göra. Det är påslaget som standard nu i alla fall. Så man hjälper dem ytterligare på vägen. Objektorienterad PHP. Jag pratade med Ture här tidigare innan. Nu har man valt att göra Drupal som objektorienterad PHP till skillnad från procedurell PHP. Och varför är detta bra? Jo, för att har man en objektorienterad PHP så blir det snabbare och effektivare flöde när du håller på och snackar med systemet. Du kan återanvända koden på ett mer effektivt sätt än vad du har kunnat göra innan just när du jobbar eller låter systemet jobba. Och det är också så att objektorienterad PHP, då måste du hålla bättre koll på standarder. Vilket gör att du har ett mer strikt system som inte kan flöjta iväg åt vänster och höger. Så du får ett tajtare paket redan från början med hjälp av detta. Många var rädda att när man går över till objektorienterad PHP så skulle många säga gud vad jobbigt, jag måste lära mig detta. Och så tappar man Drupal-utvecklarna. Det har snarare varit tvärtom. Jag tycker att det är communityn kring Drupal som hjälper till att utveckla Drupal har anammat detta och verkligen tagit det till nästa nivå. Blocksystemet också. De som har pysslat lite med Drupal vet att block, det är prylar som man lägger lite information där som inte riktigt passar in i de andra delarna av webbplatsen. Det är inte ett blogginlägg, det är inte en portfolio utan det är, jag vill bara få ut en snabb information eller någon enkel information. Typexempel är att på torsdag mellan 9 och 10 så byter vi server så att då kommer det inte att komma åt den här webbsidan och så vill man lägga det i en liten ruta längst upp på sidan. Då fungerar ett block väldigt bra. Tidigare så har det funnits massa moduler. De har nu istället lyfts in så att istället för att göra de här enkla textrutorna så kan du bygga ut de här med fler fält. Du kan ha olika typer av block. Du kan ha versionshantering av dem också. Och du kan exportera dem på ett helt annat, mer sofistikerat sätt. Så här kommer blocksystemet verkligen till sin rätta om man vill använda det. Och det är mer drag i systemet. Det är mer drag and drop. Vi går ju mot en framtid med surfplattor och paddor där man håller på och drar och flyttar grejer. Och Drupal 8 hjälper till med detta också. Som exempel så har vi här när man ska sätta upp sin texteditor. Vilka knappar man ska ha med. Så här ser det ut i 7:an. Inte så snyggt. Man får välja, jag vill ha fet, jag vill ha kursiv, jag vill ha understruken och så vill man kunna ha med detta. Och så får man gå in och leta upp dem här och så vet man ibland inte vad är vetta och ditta och datta och sånt. I 8:an ser det lite snyggare ut. Då drar du istället, vad är det jag vill ha? Jag vill ha understruken, då drar du den därifrån till dit. Och så får du ett slutresultat med de här knapparna då. Och det finns med på fler ställen, det här är det mest påtagliga just för oss som utvecklare.
Jag har vid många tillfällen sagt att det är mycket som har lyfts in i Drupal 8, och mycket riktigt, det är det. Många av de här modulerna och ett tjog till är moduler som vi ofta lägger till i våra Drupal-installationer redan från början, för vi vet att den här funktionaliteten behövs. De här kan vi skrota nu. Vi behöver inte ladda ner de här, eller vi behöver inte hitta alternativ till de här för Drupal 8, för den här funktionaliteten finns med redan från början. Och varför är det bra? Jo, det är ju dels bra för att varje liten modul som du lägger in i din Drupal-installation tar lite minne ifrån databasen. Det tar lite kraft ifrån processorn. Så ju färre moduler som du lägger till och bygger ut din Drupal-installation med, desto bättre. Det gör ju också att hela ditt projekt blir mindre underhållsaktigt. Ju mindre kod, ju mindre moduler du har att hålla ordning på, desto mindre kraft behöver du ju lägga för att underhålla ditt system. Och det här, jag tror som sagt, med bara språkhanteringen så är det ungefär ett tjog moduler som man inte behöver leta upp och ladda ner. Och där går jag även tillbaks då att du har ett mer komplett system redan från början. Vi börjar röra oss mot slutet. Då kommer den här frågan som Robert nämnde. När kommer den då? Ja, jag har ju fått stå med hundhuvudet här flera gånger. Jag har ju gått i den fällan. Jag sa redan för 2 år sedan att men den kommer i höst. Sen blev det vår och det blev sommar. Och jag sa att men nu kommer den nog till hösten. Så jag tänker inte säga någonting. Jag vågar inte det. För då får jag stå där med hundhuvudet igen. Vad jag kan säga, det är att de antal kritiska issues, alltså kritiska hinder i Drupal-utvecklingen som måste bli lösta innan det kan komma en färdig version, går stadigt neråt. I november, för ett halvår sedan ungefär, så var vi uppe på över 120. Nu i förra veckan så ligger vi runt 40. Alltså det är en tredjedel av det. Och det går ju stadigt neråt. Och jag kan tänka mig att om alla de utvecklarna som satt här och jobbade på att få bort alla kritiska issues, om de är kvar här borta, då är det ju 3 gånger fler som jobbar på 3 gånger färre issues. Så att förhoppningsvis så går ju detta mycket snabbare. Och folk vill ju få ut Drupal 8. Folk är, de är hypade, de är taggade. De vill få ut detta till världen. Så att många vill ju få ut det och vill jobba för att det händer. Och i nästa vecka så är det en stor konferens i Los Angeles som heter DrupalCon. Det kommer att samlas tusentals besökare och många av de här kommer att stanna kvar både innan konferensen och efter, just för att koda, för att angripa de här kritiska ärendena och se till att de blir lösta. För då, ofta sitter man ju på varsin kammare liksom. Folk sitter ju spridda över hela Europa och hela USA. Nu samlas de på ett ställe. Det blir en otrolig känsla att sitta där tillsammans. Bara, ja, det är du som är han eller det är du som är hon. Ja, vi har bara chattat, men nu sitter vi verkligen vid varandra och kan ha en konversation. Sitta och snacka, attackera de här problemen. Så förhoppningsvis så kommer det i höst. Men jag säger inget. Jag lovar inget. Det kommer även en Drupalcon i Spanien, i Barcelona i höst. Så att där har vi likadant där. Folk samlas och sitter och kodar. Den som väntar på något gott, vet du. Vi tar det i Barcelona, ja. Då är det i så fall i september som den släpps. Men det var inte, ni hörde inte det från mig, utan ni hörde det från min kollega Andreas. Så, lite sammanfattning då om Drupal 8. Ett förfinat och förbättrat system på många sätt. Både bakom huven, eller under huven och över huven. Ett mer komplett system där du har ett webbpubliceringssystem redan från början med editor och fler varianter som du kan använda. Mer standardiserat då, mycket på grund av att vi har plockat in bitar från Symfony och objektorienterad POP som gör att det hålls lite mer sammanhållet och får anpassa sig efter det. Responsivt från grunden, som sagt, alla teman som skeppas med från början är responsiva, så det är lätt att bygga vidare på dem eller välja något av alla de teman som är under utveckling från andra aktörer eller andra personer naturligtvis. Quick edit och tillsammans med den responsiva designen då gör att det blir enklare att redigera innehållet snabbare. Vi som är utvecklare får en del verktyg med från början där du får bra information om vad det är som behöver förändras eller var du är i arbetsflödet. Och som sagt, återigen, över 200 förbättringar i Drupal 8
kontra 7:an. Och det är bra grejer skulle jag vilja säga. Om Drupal 6 är Windows XP-versionen med hundratusentals installationer, så blev Drupal 7 Windows Vista, som inte riktigt nådde ända fram. Men Drupal 8, nu kommer den riktigt fina versionen av Drupal, som är finslipad, polerad och känns mer helhetlig från början. Med det så har jag pratat färdigt. Tack så mycket för mig. Tack för att ni ville komma.